Ja, hej och välkommen till del 2 av PowerPoint 1 om förhistorien. Samtidigt i Sverige. På kartan ser ni Mount Billingen, södra Sverige. Och så ser ni istäcket som täcker Stockholm. Och ja, det är väl på gränsen här att Linköping, Norrköping finns med i bilden här på. Ja, det finns förmodligen, det verkar vara under vatten helt enkelt just nu. Sverige 8500 före Kristus. I inlandsisen lämnar istiden, börjar lämna Sverige långsamt. Och på bilden under så ser man jägarsamlare som har tagits in i Sverige. En illustration naturligtvis, en dramatisering. Man klär sig i skinnfällar. Och följer renhjordar och andra vilda djur som lever i gränstrakterna mot isen. Äldsta fyndet av bosättning i Sverige är från skånska Finjasjön 13 000 f.Kr. Det är jägare som följer bytesdjur och fisk och säl förmodligen också. Och det är kallt i Sverige, men det kommer bli varmare och periodiskt kommer det i Sverige under förhistorisk tid var medelhavsklimat till och med. Där lövskogen breder sig ut över hela Sverige och tränger undan tall och gran ända upp i norra Sverige. Sen kommer ju gran och tall tillbaka när det blir kallare. Jägare och samlare befolkar Sverige söderifrån, även Norge. Och de är mörkhyade och blå ögon visar DNA. En tidigare okänd historia blir upptäckt med hjälp av DNA. Tack vare DNA-undersökningar på skelett har man äntligen fått ordning på den tidiga svenska historien. Och det här sker på 2010-talet, så det är nytt och det är spännande. Och två källor har jag tittat mycket på. Det är Karin Boy som skriver Min europeiska familj. Den kom ut 2015, fick ett jättefint pris då. Och sen så har vi ner till en bild på filmen De första svenskarna som jag hoppas ni har sett då. Och det finns lite länkar till det där. Man börjar koppla ihop de arkeologiska fynden med folkvandringarna. Och den stora frågan som delat forskarvärlden har ju varit om jägar, samlare lärde sig bruka jorden och hålla boskap. Eller om det här beror på invandring, den här förändringen då, att man börjar hålla djur i Norden. Och det är folkvandringshypotesen som har fått stöd av DNA-forskning. Jordbruk kommer migration då. Och så har faktiskt min bror gjort, precis som Jonathan i filmen De första svenskarna, en DNA-undersökning. Han har skickat det här till USA och betalat ganska mycket pengar då, men det blir billigare och billigare. Släktforskning har ofta varit för då att man intervjuar gamla människor, kollar vad de heter, var de är födda och var de är inskrivna och liksom vilka kyrkor de är döpta och sådär. Och då kan man man börjar med brev, fotalbum, intervjuer, släktbiblar, kolla namn. Och sen tar man namnen och andra uppgifter med sig och kolla kyrkböckerna. Och det kan man göra över internet, jättespännande och lite svårt, men allt finns där ute. Och sen kan man ju använda DNA då, så de här tre stegen har man då. Intervjuer, kolla det man har, gå vidare i kyrkböckerna och sen kolla DNA då för att komplettera. Family Tree har min bror använt och han har ju samma släktträd som jag. Tillbaka tiden, vi har ju samma föräldrar och så tillbaka då. Och som ni ser på bilden då, så, och här ser ni min bror för övrigt. Och det visar sig att vi har 52% jägarsamlare i vårt DNA, 37% jordbrukare och 11% metal age invader då.
som vi återkommer till. Och sen visar sig att ingen av oss har icke, det är väldigt få som har emigranter i vår släkt. Och så att märkligt nog är vi helt centrerade kring Sverige då. Andra som gör släktforskning kan se att ja, men de har väldigt mycket från ja, Tyskland, Polen, kanske Östeuropa eller Sydeuropa då, det är inget. Och vad är jägarsamlare? Ja, då tänker man sig att jägarsamlarna är väl de som kommer ur Afrika och sprider sig över världen. Det är homo sapiens som kommer. Det är den första vågen liksom som lämnar Afrika och bosätter sig. Europa och så småningom resten av världen, men först ja. Och sen har vi jordbrukare, för nu tar vi perspektivet när vi rör oss mot Sverige här då. Så vi lämnar att människan rör sig över hela jorden ut ur Afrika-teorin. Sen 37% jordbrukare, och det är de här som börjar bruka jorden i Turkiet och i för att Tigrit börjar halvmånen där det här jordbruket börjar liksom. De sprider sig norrut och mot Sverige. Och jag tror att de här, ni ser spade där och en brun plupp med spade i. Det är alltså gravfynd man har gjort och kollat DNA. Och där ser man de här likheterna och det är jordbrukarna helt enkelt. Det gravar fynd av människor där man har, ja det här, de har man definierat som jordbrukare helt enkelt. Då. Och det finns det även i Sverige som ni ser där, knappt ser det på kartan. Och sen 11% bronsåldersfolk eller metal age invader då. Så metallen är om brons. Och den kommer nästa epok, forntiden. Så det är lite hemligt än så länge då. Det ska vi lämna för att inte röra till det. För forntiden är en annan epok. Det är inte förhistorien alls. Så Sveriges migrationsströmmar under förhistorien. 80 000 år sedan utvandrar människan från Afrika. Och så här tänker man sig att det ser ut. Bruna kanske med det blå ögon och som kommer till Sverige som ni ser när istäcket lämnar långsamt. 9000 före Kristus invandrade människor från söder. De kallas ju pionjärerna i de första svenskarna filmen. De möter så småningom ett folk som kommer österifrån från Ryssland som kom från norra biten av isen. Och östfolket tar gener för ljusare hy, olika färg på ögonen och hårfärg. Östfolk och pionjärer blandas. De har med sig, östfolket har med sig andra religiösa praktiker. De begraver människor, har rituella stenyxor och 3000 personer bor i Sverige, 9000 före Kristus. Inte så många alltså. 4000 före Kristus kommer bönderna med vetekorn, getter, kor, fårgrisar. Och vi kommer ha ett exempel om falköpning sen. De bygger megaliter, gånggrifter, döser med mera. För vi ägarskap över jord och folk. Och det är en stor förändring. Förmodligen helt andra gudar, helt annat sätt att se på allt, se på världen. Befolkningen ökar till 50 000 människor i Sverige. Bönderna är besatta av flinta, tillverkar rituella yxor för att offras i sjöar och kärr. Och Hallonflickan är ett exempel på hur människor har offrats i filmen. Österutskvinnan. Den äldsta, mest kompletta kvarlevan i Sverige. Där har man DNA från både pionjären och östkommande och hittas i Göteborg i Bohuslän.
8000 före Kristus, 1,70 lång och blir jättegammal, 80 år. Medellivslängden tror man är väldigt kort. När man, människor, många dör väldigt unga. Men just som jägarsamlare så kan dödligheten varit lägre än för bönderna sen, tror man. Jag ger inte skäl till det nu, men jag kan återkomma om det sen. Hon hittas begravd vid en klippkant, som ni kan se i filmen. Och ja, och få människor, ja, det är ju det som gör att smittsamma sjukdomar inte är så vanliga. Och dessutom naturligtvis zoonoser, gissar jag då, är inte så vanliga då nu. Här är en bild på hur det kunde se ut här, där Österöds kvinnan bodde. Och Sveriges klimat under förhistorien är också otroligt spännande. Ni ser på bilden så högt ligger vattnet i Stockholm då. Och norr om det, en kilometer tjock glaciär. 7000 före Kristus har vi en värmeperiod i hela Sverige, 10 000 bor då. Det börjar bli trångt att leva som jägare och samlare. Folk söker sig kuster och sötvattensjöar. 70% av födan man äter är fisk. Och det är ju lättillgängligt. Fisk är ju så lätt att få tag på. Det finns i hela säsongen, liksom, från sommar till över vinter till sommar igen. Liksom. Som jägare och samlare så man pratar ju om det. Att, och det kommer jag till sen. Att man kanske inte jagade så mycket utan snarare fiskade mycket mer. Och kanske ut med kusten att man levde mycket av skaldjur. För de ligger bara på stränderna när vattnet drar sig tillbaka vid ebb och flod. Vid ebb drar det sig tillbaka och då kan man gå ut och plocka liksom mat enkelt. Sen får man akta sig för floden för då kommer ju vattnet tillbaka och får man springa i land. Sen sker en katastrof. 60 före Kristus töms Agassiz-sjön i Kanada och det forsar ut i Atlanten. Golfströmmen försvagas. Det blir kallt i Sverige plötsligt. Från det som var varmare idag till kallare än idag. Som lilla istiden på 1600-talet. 100 års köldknäpp. Och här kan man ju föreställa sig att människor lider. Men 5000 före Kristus varmt igen. Lövskogar breder ut sig över hela Sverige. Och det bor lika många människor i norr som söder. Och i Nämforsen gör man hällristningar. Älgkon är helig. Megaliter är ju någonting som jag är superfascinerad av. Och därför ser ni mig också där i bild. Svartklädd. I ett jättespännande komplex på ön Malta. Och här ser ni ännu mer av det där. Men överst så känner ni igen Stonehenge. Och sen så är lite andra grejer. Karnak är under Stonehenge. Det ligger i norra Frankrike. Fantastiskt häftigt. Långa rader, processionsgator av stenar. Och alla dessa gånggrifter då, som finns i, mycket i Falköping. En enorm koncentration i Sverige just i Falköping då, strakten utanför Skara Sommarland. Och, mega betyder stor, lite och sten. Konstruktioner av antingen en enskild upprättstående sten. Eller cirklar av stenar, rader av stenar eller om att man bygger då rum då. Så Ekonavallen heter det i Falbygden som man gärna kan åka till då. Och på Malta finns det flera platser, till exempel Menaidra, svårt att uttala. Jag var på olika ställen. Och sambandet då? Ja, då är det så roligt att en svensk forskare, Bettina B. Schultz-Pålsson 2018, har undersökt det här med megaliter och gjort och runt till varenda plats för att säkerställa åldersbestämningen. För att
Det har man nog inte skött på allra bästa sätt och kanske chansat lite eller fått lite fel värden. Hon var tvungen att mäta om allting och då hade hon med sina tonårsbarn som fick krypa in då i de här gånggrifterna och på andra platser och försöka hitta då organiskt material från tiden när de här gånggrifterna byggdes. För det är på det sättet man kan mäta åldern. Och då har de hittat det här att det finns att det finns ett samband. Ett samband över hela Europa. Att Falköping på något sätt har ett samband med Malta. Visst är det spännande? Och Stonehenge och alltihopa på något sätt. Så allt tycks starta i Karnak och Frankrike och sen har det spritts ut med kusterna. Röda blobbar först, sen gröna och sen gula och vi är lite senare här uppe i Sverige då. Kunskapen att bygga megalitmonument fanns förmodligen inom ett litet skrå, en yrkesgrupp som tog uppdrag runt om i Europa av Europas bönder då. Ungefär som medeltidens katedralbyggare som kommer på runt 1000-talet och bygger dessa stora kyrkor, till exempel domkyrkan i Linköping då. Som en del av ett enormt projekt liksom att bygga kristendomen som sprids ut i norra Europa med katedraler. Men det här är ju långt senare förstås. Just nu pratar vi om megaliten. Och vi pratar om att det börjar någonstans 4-5 000 före Kristus och så håller det här på fram till kanske 2000 kanske före Kristus. Finns lite yngre platser också, men någonstans där 2000 börjar det klinga av betydligt liksom. Den stora perioden handlar väl om man tittar på blobbarna här, 4000, 4-5000 före Kristus nästan till 3000 före Kristus. Där känns det som att det är stort liksom. För är vi 3000, där händer ju någonting och det är då vi går över i en annan epok och det är då bronsåldern kommer. Och det är något alldeles revolutionerande. Och det är också en del av DNA-spåren. Gånggrifter och megaliter. Ni ser det här. Ser bilder från filmen. Var det lite läskigt där nere till höger liksom med de här döda liksom. Kanske. Och ser vi en gånggrift. Megaliterna är samtida med böndernas ankomst i Sverige. Gånggrifterna kan tolkas som jordgudinnans livmoder, säger då Jonathan Lindström. Där begravs människor och binds upp i sittande position utmed väggarna. Det liknar ju mycket då hur indianer då läggs i grottor i Amerika. Kropparna mumifieras mer eller mindre. Och ja, som sagt, det liknar indianska seder. Och det kan ha funnits en människa med föreställning om att människan har två själar, en försvinner och den andra frisjälen lever kvar i kroppen en tid. Och det är väldigt likt egyptisk religion med Ba och Ka. Föreställningen, och det är därför så viktigt i egyptisk kultur att mumifiera kroppen, spara kroppen liksom. För att den ena själen kommer tillbaka och sover där liksom. Samtidigt finns ju då, ja, vi struntar, men vi kan titta lite på egyptisk religion sen. Vi kanske måste göra det eftersom det finns en koppling till Sverige också. Och här begravs släkter. Barumsmannen är Bäckaskogskvinnan. Får man lära sig i en annan film som jag har tittat lite på då. Med Dick Harrison och Martin Timell som gör en serie om Sveriges historia. Den här stenåldersmannen begravdes med jaktvapen man hittade i graven då. Men det visade sig sen när man tittade på benen då, osteologer heter de som tittar på benen och undersöker benen, att det här var en kvinna egentligen.
som hade fått flera barn dessutom. Så att det var ingen han. Och det är det äldsta människofyndet var det länge då. Och 6700 före Kristus. Och våra tolkningar, våra normer från idag liksom gjorde att man trodde att eftersom det var jaktvapen, ja, då var det en jägare och jägaren var en man. Och kvinnorna var hemma i spisen och kanske samlade lite mat, liksom växter och sånt där. Det verkar inte ha varit så. Man kan tro att man på som jägare samlare var mer jämställd då mellan män och kvinnor. I alla fall att inte rollerna var så tydliga mellan män och kvinnor. Som det blev senare då. När det var självklart att det var mannen som var jägare. Som sagt, under tiden 6000 före Kristus var det medelhavsklimat i Sverige. Varmt och skönt. Man flyttade dit. Mat fanns tillgängligt. Och fiske, samlar, jägarstenåldern, ett lämpligare namn eftersom man fiskar och samlar mycket mer än man jagar vilda djur i skogen. Honung var säkert mycket uppskattat som godis, det söta man kunde få tag på helt enkelt. Man blir mer bofast i Sverige från 5000 före Kristus och det finns en fyndplats Skotteholm i Skåne. Där hittar man större hus och man ser att man väljer närheten till vatten då, kusten eller sötvatten. Man hittar hundar som är begravda då. Och 63 gravar för vuxna, 37 gravar för barn och unga. Och det visar sig att eftersom många dör som barn och unga liksom så... Så tyder på en hög dödlighet då bland de yngre. Och man ser omtanke i gravarna när barn begravs med äldre. Och bönder möter jägare och samlare i Östergötland till Utsö före Kristus. Vi har en spännande plats i Östergötland. Och det är vid Omberg, Alvastra. Vid Tåken 3000 före Kristus så finns det då en pålbyggnad som man kan tro är ett tempel. Det fanns ute i träsket och vid Tåken och jägare och bönder samlas där. Pratar säkert olika språk eftersom bönderna kommer söderifrån och jägarna då har bott i Sverige i flera tusen år. Och man hittar fynd efter mat och ben efter människor. Man hittar en skalle efter en 20-åring som har skalperats. Det väcker många frågor. Varför den här pålbyggnaden? Var den till för? Är det en mötesplats? En handelsplats? Gifter man sig där? Är det tempel? Festivaler? Högtider? Någon domstol? Ja, vad är det till för det här? Förhistorien sammanfattningsvis. Det är ju en tid som börjar för länge, länge sedan. Det är en väldigt lång epok. 300 000 år sedan startar den. Från människan finns till blir människa homo sapiens till att skriften uppfinns då 3000 före Kristus. Var är det nu hela världen? Men istiden gör att Europa, norra Europa och Sverige särskilt då utvecklas senare än de södra delarna av Europa och Mellanöstern. Epoken definieras som människans skriftlösa historia. Och den stor förändring under tiden att människan blir jordbrukare då. Och det var väl hela. Var det slut?